Jul på institutionen. Avsnitt 7. Dagarna rullar på och det är slutligen fredag eftermiddag och stängningsdags på Café Yogi för den här veckan. Yoga har haft mycket att göra sista timmen i och med en personalkonferens som absolut har haft fler fikapauser inplanerat än genomsnittet. Bara 2 veckor innan jag kan slappna av och ta jullov på riktigt, tänker Yoga för sig själv, även fast han inte har talat med Dremel än, om hur det blir över julhelgen och nyår. Hur det hela skulle lösas fick Yoga ta upp på måndagen. För nu var det dags för fredagsmys. Om det så är det sista jag gör. Yoga njuter av knirknarret under fötterna på väg hem. Och när snön bildat nog stora klumpar under skorna hoppar han till och klackar ihop skorna sådär så att snön slås lös. Väl hemma i lägenheten så byts dagens härliga känsla ut mot ett jobbigt behov av att faktiskt måste gå och handla. Kylen gapar tom. Frysen gapar tom. Och skafferiet har bara sitt vanliga Earl Grey att bjuda på. Trevligt i och för sig, men inget man går runt på i längden. Yoga letar fram en plastkasse och drar iväg. På köpcentret råder det ingen tvekan om att det är juletider och man skulle kunna tro att det är dan före dan före dan före doppare dan. Får se 2 mjölk, 2 fil, makaroner, kikärtor, bönmixar. Yoga går tyst igenom inhandlingslistan för sig själv och tar en korg istället för en vagn. Även om det är skönare att gå runt med en vagn. Julfil? Ja, bara för att det är helg då. Resonerar Yoga och frångår inköpslistan, något som inte händer allt för ofta. Men en julfil är ju dyrare än en vanlig fil, så Yoga får gå tillbaka med de 2 större av lökarna. På väg tillbaka till rotsakerna uppmärksammar Yoga en person som han har sett tidigare, både vid pastan och vid bönorna. Ett sammanträffande kan tyckas. Men personen som konstigt nog är klädd i svart kavaj, hatt och mörka glasögon ser onekligen ut som en riktig skummis. Du har lyssnat på avsnitt 7 av internetjulkalendern Jul på institutionen.